benen nu. Det är lugnt, jag når inte dit. Några av er sitter säkert och tänker, men herregud, han är helt sjuk i huvudet. Vad är det du har köpt biljetter till? Han som en porrskådad bläckfisk med två tajer. Det här kommer inte bli en normal snabbföreställning, det kan jag garantera er. Det här är en liten annorlunda typ av show. Feedbacken på föreställningen har ju varit helt fantastisk, över all förväntan. Dels har jag ju fått jättefina recensioner av massa tidningar och radio- och tv-kanaler och sånt där. Så det är superkul, men framförallt så handlar det om vad publiken har tyckt. Och jag har en Facebook-sida där jag skriver mer eller mindre dagligen olika texter och delar saker om livet för att försöka inspirera. Och där har jag fått enormt mycket människor som har hört av sig och tackat. Och antingen så delar om saker och ting som handlar om just alkohol eller att liksom våga stå upp för sig själv och att liksom, eller att de har känt sig ensamma och sorgsna som små, vilket jag var och kände mig mycket ensam. Den här tomheten som jag har känt många gånger, varenda gång den har kommit krypande mot mig, så har jag gjort allt jag kan i min makt för att fly. Och det känns som att min resa personligen som artist precis har börjat. Att det är först nu när jag gör en soloföreställning som folk kanske förstår vem jag är och vad jag står för. För att jag själv för första gången i mitt liv förstår vem jag är och vad jag står för och vad jag vill. Jag vill inspirera människor genom den historien jag kan berätta om. Hur jag mådde och levde och vilka konsekvenser det fick och hur det är idag. Och också bryta den här normen som finns i Sverige på något sätt om att alkohol ska finnas i allting. Så målsättningen är väl att nå folk, få folk att stanna upp och tänka efter. Så här, ja, jag har alltid gjort så, men behöver det betyda att jag alltid ska fortsätta så? Eller att man kanske tänker, ja, han har ju rätt, jag mår ju inte heller bra i det här och jag har bara ett liv och det är upp till mig att fixa det och faktiskt ta tag i det. Så jag vill att folk ska skratta, må bra och, men framförallt att träffa dem i hjärtat och få dem att, ja, våga förändra sitt liv kanske. Då har jag lyckats. Många här kanske i Karlstad, ni kan ju dricka i Värmland också. Någon av er kanske har haft minnesluckor sådär någon gång ibland. Du har haft många minnesluckor. Nästan ännu fler minnesbilder har jag haft av kvällen. Ni vet inte när det är så här luckor i en kväll. Utan allt är en lucka. Och så har jag haft någon bild här och där som bara, oj, jag var i Göteborg igår med Lillbabs, det var som fan. Sånt. Man vet också att man har festat rätt hårt när de blir stoppad i tullen i Amsterdam. På väg in i Amsterdam. Idén till Sober föddes i och med att jag själv tog ett break från alkohol som nu har blivit lite drygt ett år. Och första sådär månaderna som jag var ute på nattklubbar, för jag bestämde mig för att göra exakt samma saker som jag gjorde full, fast nykter, för att ge mig själv så här nya minnesbilder. Så var det ju så här ashärligt, det var som en smekmånad. Men sen så tog den där smekmånaden slut och det blev vardag. Och jag började se liksom hur illa många beter sig. Knuffas, puttas, trängs, häller ut drinkar över den utan att be om ursäkt. Men det här vill jag inte ha. Och där föddes idén till Sober, att skapa en nattklubb som hade allt det bästa med nattklubb, men inte alkoholen. Så nu när vi nystartar 2015 så blir Karlstad det första vi gör 2015, men också den första staden i Sverige som inte är Stockholm, vilket ju känns oerhört speciellt att få komma någon annanstans. Göra det i nya lokaler och liksom, bara det känns jättehäftigt. Det är två dansgolv. Det ena är mer så hitbetonat med Peter Sipen som är en välkänd tv-profil och även Karlstad-profil, för han har varit här väldigt mycket och spelat. Jätteduktig naturligtvis och rolig, han bjuder på show. Och Josefin Crawford kommer spela tillsammans med honom. Där kommer det bli så här saker man känner igen på ena dansgolvet. Och på det andra så kommer det vara jag själv faktiskt, det är inte så många som vet det. Men jag spelar ganska mycket skivor, fast mer elektronisk musik. Inte så mycket publikfrieri, utan mer bra musik som jag och ingen annan tycker om. Nej, jag skojar. Men där kommer det vara jag och en fantastisk DJ från Göteborg som heter Kristoffer Falk. Så det kommer vara lite något för alla. Och sen massa fantastiska alkoholfria produkter. Allt från liksom champagne och vin till vatten eller ginger ale och massa grymma mocktails. Och jag tror det kommer bli en helt magisk kväll. Dessutom, det är fri entré. Borde vara jättedyrt att komma. Men Karlstad har varit fina och sett till att det inte kostar något att få hit oss.
Så jag hoppas verkligen att folk går man ur huset och kommer hit. För att jag vill verkligen visa folk hur otroligt roligt man kan ha utan att vara full. Och det är lite jobbigt ibland. Det har vi sett i Stockholm också, att folk sitter ner. De vågar inte dansa. Men så går timmarna och man ser dem bara se buttrare och buttrare ut. Och så till slut ser man att de tar det där beslutet att ja, precis det som jag själv stod och tänkte på dansgolvet första veckan när jag var nykter. Ja, antingen går jag hem och tjurar över att jag inte har vågat gå upp på dansgolvet. Eller så gör jag det nu, så skiter vi vad folk tycker och tänker. Och när man ser det hända för folk som sitter, har suttit vid sidan av dansgolvet, hur de smyger sig upp lite grann och står, och hur de sen vågar mer och mer och mer, det är då det är häftigt. För då ser man att man är med och påverkar en människas mod. Och det är det som är det, det är det jag brinner för. Både med föreställningen och med, ja, men med allt jag gör. Så jag gick verkligen all in. Tappade verklighetsuppfattningen totalt. Okej, inte riktigt lika illa som Peter Sipen. Som ju här då och då. Klär sig ungefär likadant som han gjorde på ZTV. Ser ut som att han fått typ ett epilepsianfall inne på Buttricks. God tisdag, herr Sipen.